3202 eller eh, 2a 3138 enligt där. Ska vi se om vi kan eh, hitta någonting. Eh, är trianglarna likformiga? Motivera ditt svar. Okej. Okay. Ska vi titta. Den här och den där är likadana och den där och den där är likadana. Så svaret är ja. Varför det? Två, det? två vinklar i båda trianglar är likadant så de måste, eh, måste vara likformiga. Det räcker med två.